Låt oss minnas Bert Ljung med glädje. Mellanstadie-Bert alltså. En ny Bert har fötts. Högstadie-Bert. Roligast, charmigast, coolast. Han har de coolaste kompisarna och den coolaste tjejen. Snyggt, Klimpen. Gick det bra? Wow! Jag tror att en tjej från 9 kan bli ihop med en kille från 7. Du har väl sett Twilight, va? Du kan vara liksom 2000 år och vara ihop med 17 år liksom. Hur kommer det sig att du vet så mycket om allting? Åker mitt i en raid. Jag spenderar väldigt mycket tid på internet. Leila, Jag heter Amira. jag tänkte på din syster tror jag. Jag har henne i samhälle. Du ska till rektorsexpeditionen. Vad händer med vårt arbete? Ja, vi kan jobba ikväll. Kan inte jag låna lite parfym av dig? Är det någonting du vill berätta eller? Ja, jag vill berätta att jag vill lukta gott. Pratar ni tjejer? Ja. Alltså högstadiet. Kan vi inte föreslå en superhjältedag? Det är en asbra idé. Ta det lite lugnt, ät inte för fort. Med raw food kan man bli gasig. Förlåt. Hon har sett din dick. Superpepp.